11.41 i matte 1b är bc. 11.24 i matte 1c. Vilken siffersumma har talet 231? Siffersumma. 231 har siffersumma 2 och därmed 3 och därmed 1. Vad blir det? 6. Är 231 delbart med 3? B. Ja. Varför det? Därför att 6, den här 6an kan vi dividera med 3. Då går det att dividera även 231 med 3. Vilken siffersumma? Se igen då. 521. Siffersumma blir 5, därmed 2, därmed 1. Då blir det 8. Är 521 delbart med 3? Svaret är nej. Varför det? Därför att det är 8 kan du inte dividera med 3.